YouTube-kanal. Idag ska jag göra någonting som jag fått mycket önskemål på, nämligen grilled cheese. Finns det något som är så gott, enkelt, flottigt, moffigt? Jag tror inte det. Jag ska göra en variant med 3 sorters ostar och mycket smör. Och så ska jag guida er steg för steg hur du gör den perfekta grilled cheesen. Jag kan även nämna att jag var och köpte ett stativ idag som jag tänkte använda i början till mina YouTube-filmer. Men det är totalt jäkla värdelöst, så det får bli lite B idag, för jag kommer filma för hand. Men jag ska byta imorgon, så det kommer bli bättre. Det du kommer behöva är smör, ost och surdegsbröd. Jag har valt att använda mig av en gruyère noir, lagrad 14 månader, schweizisk hårdost. Sen har jag valt den här godingen, tryffelost i värstingvariant. Moletano al tartufo. Den är som en käftsmäll. Den är så himla intensiv och smakrik. Och nu ser ju ådrorna här med tryffel som har injicerats in i osten. Ja, men den, ni måste testa den. Den är galet god. Och sen har vi fontina, klassisk italiensk semihårdost. Jättebra smältegenskaper. Man brukar använda den i fondue till exempel. Smakrik, nötig, lite söt. Ja, men den är härlig. Så det här tror jag kommer bli super. Då kör vi igång. Då ska jag börja med att riva ner ostarna så att de smälter lite lättare. Då brer på smör på ena sidan. Så, se till att det täcker överallt. Inte snåla. Kör i lite olivolja. Riktigt nice den här. Med mackorna. Smörsidan neråt. Och så får de gotta till sig. Då lägger jag osten så här. Bara på ena brödet. Lite grejer. Sen kör vi lite fontina. Gud vad gott det doftar. Och lite tryffelpecorino på brödet. När det har blivit lite varmt. Så där. Viktigt nu att inte ha för hög värme på plattan. För då kommer brödet brännas. Och osten kommer inte hinna bli smält i mitten. Så ha tålamod. Ha på medelhög värme hela tiden. Lägg till den lite. Lite mer smör. Innan du vänder den. Där. Ni ser, den har inte hunnit fått någon färg alls än. Vi kommer dröja några minuter. Kolla hela tiden. Har brödet fått lite färg? Börjar få lite färg. Lite mer smör innan du vänder igen. Och sen kan du liksom upprepa det här. Vänd hela tiden så att den får en jämn färg på båda sidor. Nu ser man ju att osten börjar smälta där inne. Den börjar bli klar. Nej, men kolla. Den är helt perfekt. Man känner liksom krispet. Den är gyllenbrun. Den är smörig och flottig. Och helt underbar. Upp till bevis. Ja, man känner ju krispet där redan. Snälla rara. Kolla på den här mackan. Ja, men det här är ju... så jäkla sexigt. Nej, men jag... så här ska det låta när man äter en riktigt bra grilled cheese. Mm.